Välkomna allihopa till episod 3 i den här serien. Vi är tillbaka med en ny episod och som ni kan se där direkt så har vi 7200 coins. Detta är för att under helgen när jag inte spelade in så sålde jag dessa två Sam Larsson som jag inte kunde sälja eftersom de var billiga. Eller de gick för väldigt låg pris. Sen helt plötsligt gick marknaden upp igen och så sålde jag dem för 1600 coins vardera och därför har vi 7200 coins. Så vi ska börja den här episoden med att köpa Zlatan direkt. Fy vad segt, Zlatan har gått upp i pris. Han gick ju för typ 6000 förut. En för 7200! Nej! Ja, vi fick en för 7200, han gick för 7000, det spelar ingen roll. Vi slåsar alla våra coins för att skaffa Zlatan, men det spelar ingen roll, det är Zlatan som vi ska ha. Jag måste tacka för era kommentarer, det var en del som föreslog vissa spelare och jag tänkte det hade varit riktigt kul att ha med mer fler svenskar alltså i laget, men det har vi inte tyvärr råd med idag. Och jag har fortfarande svårt på att navigera på detta FIFA. Zlatan Ibrahimovic, välkommen till laget. Där ska du vara. Oj, oj, oj. Fy vad jag gillar att Zlatan har 5-star skill moves. Han borde ha haft det hela tiden. Kolla in vår striker. Vi har även Sam Larsson 5-star skill moves. Inte för att jag kan skilla, men det är bra att ha det. Här har vi i alla fall laget som vi ska gå in på i den första matchen. Let's go. Zlatan Owen på topp. Kolla, Zlatan är nästan bättre än Owens legendkort. Hur ser motståndare nummer 1 ut? Helt okej lag. Inte så jättebra. Zlatan i IFK-tröja. Fy vad konstigt det ser ut. Kom igen, vad är min spelare där? Nej! Den går fram där. Lägg den då, fint! Lägg upp den! Över målvakten, det gick inte. Zlatan var där. Bra. Bra, Michael Owen. Zlatan drar bort en försvarare. Michael Owen! Hade hela målet. Han skjuter rätt på målvakten. Jag siktar ju liksom vid nedre hörnet. Hallå, Ekdal är bland den lataste mittfältaren jag har varit med om. Men hur är det där? Alltså, fattig Ekdal är. Jag måste typ byta mittfältare. Jag börjar bli irriterad på honom. Ah, nej! Hallå, min målvakt är den idiotiska jag har sett. Det var det sjukaste. Så fattigt spel. Jag fattar inte. Han gör ingenting. Men hur funkar... Ja, det är mål. Han missade det där. Så fattig han är. Men jag fattar inte hur det där funkar när jag liksom går fram och tar bollen. Åh! Oh, vilken räddning. Vad gör du? Men vad gör min spelare? Jag passar inte ens. Eller jag kanske gjorde det men för typ 10 sekunder sen. Jag fattar inte detta spel. Zlatan! Zlatan! Skjut! Owen! Ah, nej, det var det Zlatans första skott. Varför är Ekdal kvar? Försvinn! Direkt skott! Oh my days. Där ja, en som kan bryta bollen. Bort med Ekdal. Jag vet inte hur jag har bollen. Jag fick inte ordentligt. Ett ordentligt skott. Åh, nej. Nej. Olsson. Olsen menar jag. Åh, bra. Åh, Zlatan. Åh, riktig Ibrakadabra där. Vi fick se lite Zlatan. Nu tar vi ett skott här. Åh. Ah! Hur får han till det där? Det är bra gjort alltså. Jag kan inte säga något annat. Ja, 2-0. Vad ska vi göra? Han var helt klart bättre än mig. Jag blev bara lite irriterad på de målen. För jag tyckte inte att det skulle blivit på det sättet. Men tycka kan man göra hur mycket som helst. Jag är bara väl sur att jag förlorade. Hur som helst. 2-0 förlorar vi. Vi får lite pengar där. Nice. Så vi kan bygga vårt svenska lag. Let's go. Ja, vi fick det här. Rivals placement. Division 6 börjar vi ifrån. Mina damer och herrar, vi har slösat alla våra coins. Jag köpte in 3 nya svenska spelare. Vi har Niklas Hult här, Wernbloom eftersom Ekdal var sämst som CDM. Och så har vi även den här killen, Sewan Kambo. Hög pace, hög physical och det behövs där ute på kanten när de försöker springa förbi en. Så ja, då har vi 2 spelare till här. Och det är de 2 som vi kommer ersätta förhoppningsvis i nästa episod. Se vad han har.
Oh my days, vilket lag! Hallå! Lite besvärligt, men vi kan se. Jag håller på att experimentera, därför vi provar den här formationen. Åh, Zlatan direkt på boll. Nu kör vi. Zlatan vid och vänder. Ni vet vad det betyder! Oh, jag trodde det var stolpe in. Där då! Bra Zlatan till Owen! Owen, Owen, Owen! Ah, du skojar! Jag var för ivrig, jag gick stenhårt. Åh nej, han är för så himla snabb. Han är så himla snabb, vad gör han? Oh my days. Oh, nej, Suarez. Suarez. Yes. Ah, mina försvarare. Det sämsta som finns. Jag hatar de här kläderna. Varför valde spelet de här? Hallå, ingen spelare har lust att hjälpa mig. Frispark, domman! Hallå! Ah! Spelare är så himla starka. Det är mål. Det måste vara mål. Oh my days. Dåliga passningar. Åh! Oh! Domman! Eller målvakt. Åh, oh, bra! Hallå, det är ingen här. Det är ingen här. Det är mål också! Hur i allvar gick den in? Kom igen, Owen! Så fattig! Jag hatar den här Ekdal. Jag är helt seriös. Alla andra FIFA så har han varit bra, men vad är det här? Förstår inte varför jag inte säljer honom. Men det är så fattig pass! Yeah, snabb. Oh my days. Oh my days. Åh, oh, du skojar. Vilken räddning, Olsen. Ja. Kom igen, Owen! Så fattig! Nej. Han har sån tur. Han springer på mig. Alltså liksom på mig. It's not fun anymore. It's not fun. Kör vi. Vet inte. Det där var ett skott, mina damer och herrar. Precis som Ekdals konstiga skott som gick upp mot skogen, så var det där ett skott. Det är mål. Igen. Det var det största förlust någonsin. Trevliga stats, gå härifrån. Mina damer och herrar, jag brukar normalt lägga ner efter två matcher, men jag blev så sur efter den andra, eller den här sista matchen. Så jag köpte två nya spelare faktiskt. Jag köpte in Isak Thelin, precis som en av era kommentarer sa, och så köpte jag in en billig högerbittfält. Här, han såg ganska okej ut. Alltså han har hög stats och ganska okej liksom. Dribbling och passing. Och det är det som är viktigt, liksom göra inlägg och så till kanske Zlatan. Så jag kommer nog köra en till och sen avslutar vi detta. Nu kör vi. Okej. Inte som det förra laget i alla fall. Oj, vilken typ konstig plan. Kom igen, Isak! Nej men... Ah! Det var bra spel. Det var typ den bästa attacken jag hade idag. Ville, men... EA, det här är helt ert fel. Om det blir mål! Oh. Oh. Jag orkar inte spela matchen när jag ligger under. Zlatan! Yes! Kom igen! Första mål för Zlatan. Måste spela så där. Nu finns det en boll till Zlatan istället. Zlatan choppar. Straff! Men domman, ditt CP-huvud, du är så fattig! Ekdal! Nej men kom igen, han bryter ju inte min fattiga back. Jag vet inte vem det är, men han bryter inte. Måste vara stark. Han lägger in den. Ja, ah, det är mål. Det måste bli mål. Jag fattar inte. Det där borde ha typ blivit mål. Han var helt fri. Ingen av mina spelare går fram där. Nej, fortsätt då. Följ upp bollen. Nej. Där då. Sam Larsson! Alltså det går inte. Ja, titta hur han gick förbi. Snälla. Om vi får med oss en... Alltså vi spelar lika. För mig det är en succé. Åh! Oh!
tack för den! Kom igen! Isak! Men! Vad är det för räddning? Alltså jag kan inte avsluta. Det går in! Oh my actual day, sån tur! 1-1, Isak Thelin. Fattar inte hur han missade det där. I och för sig det var en bra räddning, men jag spelar ingen roll. Han borde ha gjort mål där. I alla fall, vi har 1100 coins. Laget ser ut så här. Vem tycker ni att vi ska byta? Jag ska överlåta det till er. Ni får skriva det i kommentarer. Ni får likea varandras kommentarer. Om det är någon som har skrivit den spelen som ni rekommenderar, så likea kommentaren istället för att skriva det en gång till. Bättre så kan jag se vad det är ni har likat som mest. Vem här ska vi byta och till vilken spelare? Det får ni avgöra. Jag hoppas ni tyckte om den här episoden. Vi har Zlatan tillbaka. Det ska bli riktigt kul att köra från och med nu. Och ja, om ni gjorde det får ni gärna lämna en like. Tumme upp videon. Skriv gärna en kommentar. Glöm inte att skriva vilken spelare det är som ni skulle vilja ha in. Och jag hoppas att vi ses nästa vecka. Ha det gott allihopa. We'll be right back.